sites här. Number one ginger gamer. Idag tänkte jag göra en liten tutorial på hur man kopplar i själva Aramira-kortet som jag köpt. Game Live HD. Vi sitter redan i datorn, men jag tänkte visa om man kopplar i kablarna. Så vi sätter väl igång på en gång då. Här ser ni, jag redan kopplar i kablarna. Så här ser det ut i min dator. Jävla massa kablar så här. Som lite mer små saker där, inte sådana skit. Men jag tänkte koppla ur alla de här kablarna, så vi hörs väl snart igen då. Så där, nu är vi tillbaka igen och det ser ut som vanligt så här. Så där typ ser det ut när jag har den här i bara för det till det till den där skärmen. Det spelar egentligen ingen roll. Men okej, okay, nu kör vi. Vart är den sladden då? Där har vi den. Här är två sladdar. Det är så jävla svårt att filma när man har en hand. Själva, nej, fan vad svårt då. Så, själva den här sladden, det är till ljudet. Det tänkte jag koppla i först. Tänkte jag visa hur man gör. Sådär. Ja, det är ju inte världens bästa grej, men den här ska in i själva ljudet här. Ni kanske vet inte om ni ser. Det här ljudet här som man kopplar i som vanligt. Och den här ska in i out. Nej, in ska den. Den ska in på in. Där ser ni. Där är inputen. Nu ska ljudet funka som det ska. Sen kommer vi till HDMI-kablarna. Det är rätt så lätt också faktiskt. Det är bara kolla här. Där. Här har vi inputen, den ska in där. Så. Sen tar man vilken HDMI-uttag som helst, jag har bara en så då tar vi den. Nu ska det här funka som det ska. Sen kopplar man bara in det här. Den här. I själva Aramira-kortet från skärmen, det här är från skärmen. Så, nu ska det funka som det ska. Sen är ljudet då, det ska också in Aramira så det kommer från ljud. Då tar vi headsetet då. För jag ska förmodligen livestreama snart, jag vet inte. Så då bara... ploppar man i den. Så allting klart. Så enkelt var det där. Jag kan visa mina... Oh jävlar. Jag måste ju gå över sängen nu, därför jag sitter på en soffa. Men... så enkelt var det där. Om ni... gillar du min lilla tutorial-video? Så bara likea. Likea om du vill. Bara likea, fan, gör vad du vill. Liksom. Jag... för fan. Hoppas ni har haft en trevlig jul och så hörs vi när vi ses i nästa video.